Jag har ju två lite äldre som har spelat många Fed Cup-matcher. Både Johanna och Sofia har ju varit med i laget väldigt många år och mycket rutin. Och så har vi då Rebecca som gjorde debut i förra året, och så då Susanne som är ny i laget. Så det är liksom två lite äldre med mycket rutin, och så två nykomlingar som har mycket energi och så. Så att, jag tycker det är en spännande kombination. Och sen får vi se ännu lite denna vecka. Jag tyckte igår hade vi vår första träningspass, och alla fyra visade verkligen framfötterna och verkligen visade att de vill ta en plats i laget. Så att, det är mycket kul som kapten tillsammans med då Mattias Arvidsson som är min assisterande tränare att ta ut ett lag sen från och med imorgon. Ja, frågan kom förstås på dagens presskonferens med det svenska Fed Cup-laget om konkurrensen, om vilka som ska få chansen i helgens match. Men hur ser tjejerna själva på den tuffa kampen om platserna? Det är jättetufft, och det kommer bli intressant att se vilka som får spela. Antagligen de som är bäst för dagen, men alla vill ju ha en plats. Alla vill ha en plats såklart, och jag ska göra mitt bästa. Jag tycker faktiskt att för första gången så har vi en riktigt intressant trupp med oss. Jag sa det kanske även förra året, men jag tycker att detta året så är det ännu mer. Vi har med oss Sofia då, som kanske räknas lite mer till rutinerade spelare, och sen har vi Susanne och Rebecca som verkligen är redo att ta en plats som singlarna, och känns också som att Rebecca som har varit med här tidigare i Fed Cup verkligen vill ur den här tigerburen och vänta bara på att man ska släppa lös henne. Och alla vet hur det kan gå precis hur bra som helst, och ser fram emot helgens matcher och faktiskt uttagningen också till vem som får spela singlarna. Jo, jag tycker att det är väldigt kul att vi är så jämna allihopa, och att det blir en väldigt bra träningsvecka. Alla är ute efter en plats i laget och får spela i helgen, så att det är precis så det ska vara, och det ska bli spännande. Ja, alltså först och främst är vi ett lag. Sen är det ju jättekul att vi har fyra jämna spelare som alla vill spela, och vi sparar varandra på träningen, så det tror jag är bara fälla. Ja, innan har väl jag och Johanna varit ganska överlägsna. Nu så har de andra kommit närmare liksom, och det tror jag är bra, för att träningarna blir väldigt koncentrerade. Ingen vill förlora och alla vill ta en plats och spela, så det tror jag gör att alla höjer sig.